Andreas Törn blev rullstolsbunden som 15-åring efter en motorcykelolycka där han bröt nacken. Han är nu 36 år gammal. Hans vardag består av smärta. Kronisk nervsmärta, onormalt förhöjd muskelspänning, krånglig mage, urinvägsbekymmer, prostatainflammationer. Ibland kommer han inte upp ur sängen på grund av sin smärta. Ibland har han ångest som resulterar i depressioner. Genom åren har han blivit medicinerad med de flesta tunga läkemedel som finns, men utan resultat. Till slut kunde läkaren inte göra något annat än att erbjuda honom metadon, ett syntetiskt morfinpreparat. Med andra ord så hade sjukvården gjort sitt, för det där var knappast ett alternativ. Då bestämde han sig för att testa CBD-olja. Det är alltså en olja gjord av cannabis men som inte gör dig hög för att den är rik på CBD. CBD är en av många ingredienser i cannabis och till skillnad från THC som är den rusgivande ingrediensen så är inte CBD psykoaktivt och orsakar därför inget rus. Faktum är att CBD kan motverka den rusgivande effekten av THC medan det behåller den smärtstillande effekten av THC. Så även om Andreas olja innehöll till hälften av båda ämnen så blev han ändå inte hög av den. Och oljan fungerade otroligt bra. Han berättar att hans smärta blev lindrigare och hans andra problem försvann nästan helt. Han orkade mer, kunde gå upp i arbetstid, träna, vara delaktig i familjelivet. Han var inte längre en bromskloss i sin familjs vardag så som han beskriver det. Han började äntligen må bra. I nästan 2 års tid fick han leva och fungera. Sen kom snuten och tog hans medicin och han blev åtalad för narkotikabrott. Hans smärta är nu värre än någonsin. Behöver jag påpeka ironin i att ett samhälle som inte kan hjälpa Andreas på något annat sätt än att ge honom tunga opiater som metadon åtalar honom för narkotikabrott? Är det inte bättre att han äter en cannabisolja som han inte ens blir hög av? Vad är poängen med att straffa någon för att de vill leva ett normalt liv? Det finns läkemedel med bieffekter som plötslig död och självmord. Hur kan man tycka att det är okej för människor att äta, men inte lite cannabisolja? Enligt svensk lag så är cannabis en farlig drog med inget medicinskt värde och stor potential för missbruk. Lagen har uppenbarligen fel. Missbruksfrekvensen för cannabis är 9%, med alkohol är det 15% och med nikotin är det 32%. Och cannabis har stor medicinsk potential. Det här är inte första gången jag har hört en historia som liknar Andreas. Det finns många fall med personer som inte blir hjälpta av traditionella lagliga behandlingar. Och cannabis är det enda som funkar för att få bukt med deras sjukdom. Till exempel multipel skleros eller fibromyalgi. Till och med Morgan Freeman är en av dem. Den här kvinnan använde cannabisolja för att ta bort symptomen av sin Crohns sjukdom. Något som det även finns ett visst forskningsstöd för. Den här sidan listar upp en massa barn med epilepsi som har försökt att få hjälp via traditionella behandlingar men utan framgång. I sin desperation bestämmer sig då föräldrarna för att testa cannabisolja och det visar sig fungera väldigt bra. Dr. Sanjay Gupta, en känd amerikansk neurokirurg, har gjort en dokumentär om just detta ihop med CNN. Den här lilla flickan hade 300 epilepsianfall i veckan. Hennes tillstånd var väldigt illa och inget läkarna kunde erbjuda hjälpte. Vissa piller gjorde det till och med värre och fick hennes andning att stanna. Men efter att hon började äta CBD-olja så minskade hennes anfall till bara 1 i veckan. Nu så kan hon gå och äta på egen hand istället för att matas via tuber. Hon fick helt enkelt möjligheten till ett någorlunda normalt liv. Oljan har visat sig vara så effektiv att det nu finns ett begrepp som heter marijuana refugees. Det vill säga cannabisflyktingar som flyttar till en helt annan stat för att kunna få hjälp med sina barn som lider av epilepsianfall. Det här är egentligen inget konstigt. Till och med kurslitteratur på Karolinska institutets biomedicinska analytikerprogram bekräftar den här bilden. Hasch har använts som behandling för epilepsi i århundraden. Vi har även ett svenskt exempel på detta med CBD-olja och barn som är drabbade av epilepsi. Men här i Sverige så riskerade hon att förlora vårdnaden om sitt barn för att hon gav henne den enda medicinen som fungerade. Jag vill dock påpeka en sak.
Om man ska legalisera medicinsk cannabis så måste man legalisera hela plantan, då hela plantan har ett medicinskt värde. THC är kemikalien i cannabis som gör dig hög, men det är inte det enda det gör. Även THC har ett medicinskt värde. Bland annat så är det smärtstillande, ökar aptiten och minskar illamående. Vilket är anledningen till att många som har HIV eller AIDS använder cannabis. Samt även människor som genomgår kemoterapi för cancer. Men det är långt ifrån allt. National Institute on Drug Abuse får sin finansiering av USAs regering och nyligen så erkänner de att cannabisextrakt av THC och CBD kan döda vissa sorters cancerceller och reducera storleken hos andra. Det säger ganska mycket när till och med ett institut som går ut på att prata om hur farliga droger är inte ens kan förneka cannabis medicinska potential. Det här är dock resultat från studier på djur. Fast å andra sidan, det finns en dokumentär som heter Run from the Cure. Den handlar om en man som heter Rick Simpson och hur han har använt cannabisolja för att bota människor med cancer. Och flera personer i dokumentären vittnar till att oljan direkt botade deras cancer. Och Rick Simpson menar att det är just den höga halten av THC som har den här effekten. När man äter oljan, det vill säga, inte när man röker den. Det finns även många vittnen utanför dokumentären. Den här killen gjorde en egen kortfilm om hur han botade sin hudcancer med cannabisolja. Den här killen också. Den här kvinnan använde oljan för sin lungcancer. Och skådespelaren Tommy Chong har använt oljan för att bota sin prostatacancer. Fast det här betyder såklart inte att cannabis är ett botemedel som dessutom fungerar likadant för alla. Det här är trots allt anekdotiska bevis och sådana bör alltid tas med en nypa salt. Men man ska inte avfärda det heller. För det är inte orimligt, snarare så ser det väldigt lovande ut. Många vetenskapliga studier tyder på att cannabis skulle kunna vara effektivt mot cancer. Aggressiva former av cancer. Hjärncancer, bröstcancer, lungcancer, prostatacancer, levercancer, leukemi. Det jag vill komma fram till är att det behövs mer forskning i området. Men det går inte. Eftersom det är olagligt så är det väldigt svårt, om inte omöjligt, att få till ordentliga studier med människor. Enligt våra makthavare så är ju cannabis en farlig klass 1-drog utan någon som helst medicinsk potential. Hur ska man då kunna testa dess medicinska potential? Jag fattar inte vad det är för slags människa som kan kolla på allting och nyss har räknat upp och sen säga att det inte ens är värt att undersöka vidare och testa. För att sån är ju lagen. Det är olagligt. Så är det. Okej. Vad är det Sveriges lagstiftning gör? Den tar ifrån människor möjligheten att försvara sig själva mot sin sjukdom. Därför måste lagen ändras. Om inte lagen ändras så ser vi till att människor lider och kanske till och med dör helt i onödan. Det är inte mer komplicerat än så. Det finns en anledning till att cannabis har legaliserats för medicinskt bruk i flera stater i USA nu. Människorna jag har räknat upp i den här videon är inte offer för cannabis. Det är bara personer vars liv har blivit bättre på grund av cannabis. Och dessutom så har de inte skadat någon annan med det de har gjort. Däremot så har de gjort så att de själva kan leva ett bättre liv. Ska det vara ett brott? Lagen borde finnas till för att hindra människor från att råka illa ut. Lagen borde inte finnas till för att se till så att människor råkar illa ut. Uppenbarligen finns inte vissa lagar till för att skydda människor. De finns till för att skydda läkemedelsföretag och politiker som inte vill erkänna att de har haft fel om cannabis i 40 år. Och är man så tjurskallig så är man verkligen inte rätt människa att leda ett lands utveckling. Om du är sjuk så är den absolut sista personen du borde lyssna på en politiker. Självklart vill man få den bästa tänkbara behandlingen, inte behandlingen som regeringen är villig att ge dig. Det finns en enorm skillnad där. Jag vet inte hur du fungerar, men om jag skulle bli allvarligt sjuk så vill jag inte dö bara för att andra människor är trångsynta paragrafryttare. Om man är sjuk så borde man åtminstone få rätten till sin egen kropp. Rätten att själv bestämma vilken behandling man vill ha. Den värdigheten borde man ändå kunna ge en människa i sin mest utsatta stund i livet. Och det är extremt absurt att även med allt jag har sagt så kommer vissa människor fortfarande tänka på cannabis som dödsknark. Som man inte borde legalisera i någon mån alls, för det är ju droger. Många av läkemedlen som används inom vården är också klassade som droger. Men de är godkända att använda ifall du har recept. Varför skulle samma sak inte kunna gälla cannabis?
Eller menar du att cannabis är farligare än morfin och benzo? Man kan dö av abstinensen på benzo. Man kan inte dö av cannabis. Det finns tyvärr många historier om illegala cannabispatienter här i Sverige. Men de flesta når inte massmedia. Ett annat känt exempel är Jens Waldman. Han led av depression, oro och ångest. När han tog kontakt med psykvården fick han tabletter som han tog i flera år innan han tröttnade. För de gjorde inget bättre, snarare tvärtom. Förjävliga biverkningar. När inget annat hjälpte så upplevde han samma sak som Andreas Törn. Det enda läkaren kunde göra var att skriva ut riktigt tunga droger. I det här fallet benzo. En stark och beroendeframkallande drog som de flesta aldrig borde få utskrivet. Om du inte vet vad det är, googla det. Du kommer se en del flashback-trådar om det. Självklart vill man inte börja knarka tunga droger, så därför kollade Jens runt efter andra alternativ. Det slutade med att han började odla cannabis hemma och hans dosering blev en joint var 3:e dag efter att barnen hade gått och lagt sig. Resultatet blev att hans ångest försvann, hans depression försvann, hans livslust kom tillbaka. Så han skolade om sig till tatuerare och startade eget företag. Från att ha varit oförmögen att behålla ett arbete i många år så kunde han äntligen hantera ångesten och depressionerna. För första gången i sitt vuxna liv så fann han ro och trygghet. Sen kom snuten hem till honom, tog hans medicin och han blev åtalad. Och så återvände sömnproblemen och ångestattackerna. Du kanske inte tror mig, men det här är en typisk historia som många känner igen sig i. Människor som tar kontakt med psykvården och som får 5 olika piller av psykologen som de tar samtidigt och som ändå inte fungerar. Så lägger de ner det och börjar röka cannabis istället. För det funkar bättre. Ironiskt nog är det först då de blir stämplade som pundare och missbrukare. När de väljer att ta en drog som funkar istället för 5 olika droger samtidigt som inte funkar. Sen är det faktiskt även så pass absurt och löjligt att om man röker cannabis för medicinskt bruk så blir man stämplad som missbrukare av psykvården och då blir det svårt att få terapi. För de kommer påstå att ditt tunga missbruk orsakar de psykiska problemen och inte tvärtom. Det vill säga att man röker för att man mår dåligt. Om man ska legalisera medicinsk cannabis så måste man legalisera hela plantan. Men det finns vissa människor som inte vill göra detta för att de har någon slags rusofobi. Men att vara emot någon annans berusning är ren idioti. Det finns redan medicinskt morfin. När någon har kronisk smärta så får de Tradolan, Tramadol, Metadon. När någon har ADHD så får de en form av chack som heter Ritalin. Det finns till och med läkare som skriver ut benzo för sömnproblem. Det här är tunga droger vi pratar om här. Droger som gör dig hög och som är beroendeframkallande. Men det är ingen antidrogaktivist som skriker emot det. För det är ju läkemedel. Snacka om att polera en skitkorv. Cannabis har knappast värre bieffekter än de existerande pillerna som finns ute på marknaden. Så vad är då katastrofen med att legalisera cannabis som läkemedel? Det är inte alls ett särskilt stort steg att ta. Vi har redan droger som vi ger folk. De är bara inte lika bra. Vi tror redan på att man ska knarka ner folk som har problem. Vi ger dem bara inte rätt knark. Det är viktigt att allmänhetens syn på droger nyanseras. Det är viktigt att upplysa om sådana berättelser som Andreas och Jens. Sitt inte bara där på arslet. Det enda du behöver göra om du vill göra en skillnad i samhället är att sprida faktan i den här videon vidare och upplysa folk. I videobeskrivningen finns det en källförteckning till allting jag har pratat om. Använd dig av de källorna när du diskuterar med människor i din vardag. De kanske beter sig åt som att de inte blir övertygade i början, men det du gör är att plantera ett frö. Ingen kan stå emot sanningen i slutändan.